droppar den vidare. Får åka på den här pucken på egen hand. Och sen en tackling som hemmalaget gillar, men inte Västerås. Den var inte vacker. Det kommer bli en utvisning här och då är gruppet igång. Då är gruppet igång. Och Fricklund ger sig in i det här ordentligt. Ja, det där var ingen vacker tackling. Utan på nät såg den till 100%. Men alla västeråsare gav sig in i det där. Och Mikael Fricklund är riktigt irriterad såklart. Kolla här ska vi se. Zetterberg med pucken. Som då lite halvlutade framåt här. Ja, det är just att han är... Det är Ågård som delar ut taktlinjen.